Hopp in. Vi har glömt en sak. Fem snabba halv elva. Vem är du? Va? Vem är du? Marcus heter jag. Var bor du? I Kumla. Vad jobbar du med? Jag jobbar på ett lager. Hur gammal är du? Jag är 25 år. Är du julklapp? Eller vem ska du julklapp? Nästa år. I år. Hamburgfillingar. Hamburgfillingar. Japp. Bra. Det var coolt. Det var där klart. Jävla trång bil. Funkar startmotorn bra? Oja. Hur bra som helst. Det gör inte våran. Nu vinger det. Hej, hej. Tja. Sover gott? Ja. Mm. Nu ville Marcus vara i bil här, det såg jag där. Vad sa du? Är du taggad på match? Ja. Är du taggad på match, Lira? Ja, jag är lite. Fyller sig lite poker. Jo. Jo. Du blir törstig, Lilo. Lilo! Vattenflaskan! Här. Ta den. Jag tar den. Spring. Spring. Det börjar snöa. Snö, snö. Va? Snö, snö. Snö, snö. Snö. Snö, har du inte sovit i natt, eller? Jo, det är det som är roligt. Jag sover tidigt som helst. Sådana fan är elva, tror jag. Ja. Fan. Nej, du håller vaken i kvart över tre i vanlig ordning. Oh. Va? Jävla kort kjol du har. Sätt och tvätta så det finns kläder att ta på sig. Ja. Det ska du göra på måndag. Det är som att det är säsong på kjol. Nej, eller hur? Fan vad högt upp det var, som inte långt ner. Högt upp. Långt ner. Ringer bra. Hon drar ditt hår. Hon drar ditt hår. Men måste ju. Annars blir det inget bra. Det går över. Hej. Här är det. Behöver du ha till vatten? Fick du ont, stackaren? Jag fattar inte. Ja. Nilo skickar till Molly. Går det bra? Är du taggad eller? Är du taggad? Ja. Bra. Hur mår du idag då? Jag mår bra. Är du säker på det? Ja. Ja. Hur fan vill du spela musik idag? Det vet jag inte. Ja, jag kom hem till världens jävla dunka musik. Det var rejvparty hos oss. När jag var liten, då var det badhall här. Ja, jag vet. Det är nästan fortfarande. Oj. Så hur det går idag då? Det är så bra. Ja. Ja. De blir en riktig jävla kaffekärring. Ja. Jag måste få ha mina 3-4 koppar. Ja, men typ så. Va? Vi har 5 timmar. Är inte länge ni spelar? Vi har 5 timmar. Mamma sa att vi får ha 5 matcher, men vi ska ju gå här för bara 5. Men jag har ingen aning. Nu har du tagit min snusdosa. Ja. Nej. Den ligger nog i väskan. Ja. Är du redan trött? Nej. Nej. Fan, ni håller på att stjäla gurkor. Gurkor? Det är smilet, vet du vad man sällan säger. Vin, vatten, kaffe. Vin, vatten, kaffe. Kaffe. Det är typ vatten. Ja. Mm. Vin. Vatten. Vin. Det är VV, varannan vatten. Varannan vin. Det här. Det vill jag se, varannan vatten sen. Alltså. Vatten, varannan vin. Ja, så kan man göra. Ja. Ja, det är väskan där borta. Mm. Typ så. Funny Bunny heter jag.
Åh, du är så god och glad. Vi har godis hemma. Vi har chips hemma. Hallå? Här passar det. Du måste fixa hennes på näsan. På näsan? På näsan. Kom, Lilo. Kom. Är du uppvärmd och klar nu? Är du uppvärmd och klar nu? Ja. Så nu kör vi över dem totalt. Och det är så viktigt, Petter. Ja, vi körde fem snabba. 45 var han. Oj, vad tänker. Oj, vad tänker. Vart köper man hamburgfilling här? Gud vad de tjafsar. Nej. Ska du vivas? Vad sa du, Lilo? Jag vann med 15 mål. Två mål gjorde du också? Tre. Gjorde du tre, ja? Ja, du ser ju. Du svettig? Och med. Och där kommer han, viktig Petter i vanlig ordning som inte gör någonting. Jag vill ha en choklad. Var det jobbigt? Jag ser det. Och du var ju skitduktig också, Fanny. Va? Du var skitduktig du med. Ja, tack. Du gjorde ju fan mål. Ja, båda två. Ja. Du dundrar han så jävla bra här nu. Grymma är ni. Okej, här sitter jag mellan två bananbarn. Jag håller på kräkan. Nej, lägg av. Nästa gång kommer ni ta plan för att ni två mål var. Det går det tyra så att du... Nej, stora! Vad gör du? Banan. Ska vi snora? Smakar bra? Vad bra. Ni är uppe på en stund nu. Du spelar ÖSK mot Lillån. ÖSK mot Lillån. Hur gammal är det? Ja. Gjorde de mål? Du fan bara äter hela tiden. Hej, hej. Vad äter ni bara hela tiden för? Vi är hungriga. Ja. Och du dricker Red Bull och du äter och... Nej. Fan, publikrekord nästan ju. Hälften. Hälften var 80% äldre som har. Ja, men typ. Ja, just med. Jättebra fastningar, fortsatt sjuk, Saga, bryr som vanligt i målet. Lite otroligt. Ja, vi kickar igång med Ronja, Saga Andersson. Upp på plan och kör. Döda Saga. We'll be right back.
Nu är det dags för sista matchen. Woho! Timmen är slagen. Nej, det var inte den låten. Ni trodde väl? Nej, det var inga. Vi skiter i det. Ska du säga något eller? Vi sjunger nationalsången. Marcus station snart. Bra jobbat! Bra jobbat tjejer! Nu åkte vi hem! Fanny! Ja, men Fanny ska med oss en snabbis först! Ja, det var då frågan! Ja, men du? Det var då frågan! När vi ska hem snappar och greja! Sen ska jag till Marcus och ni ska till Mikael en stund! Jag har varit där tills ikväll. Säkert. Bra jobbat i alla fall. Gjorde du mål igen nu? Ja. Dunder! Tjabba. Tjabba. Fan gör du? Eller vad gör du? Ingenting. Du jobbar i kiosken idag. Ja. Slipper aldrig en innebandy. Inte jag. Jag och mamma. Titta här vad massa gott det finns. Mums filibabba. Korv, kom och köp, kom och köp. Kom och köp. Nej, får ju inte. Bara man köper. Ja, men typ så. Nej, nu måste jag leta efter mjölken som inte jag hittar. Hjälp mig leta. Där inne var den inte. Det står mjölk här inne, men jag vet inte om det är den. Här. Jag vet att det står mjölk. Men jag tror inte att det är den. Det här är fel. Det där är ju sommar. Jo, men jag vet, men det här är ju liksom fel. Ja, vi kollar vidare. Jag hittar inte. Titta här. Liksom är borta. It's gone. Men det är små förpackningar, men det ska vara någonting att lägga dem i. Det är det jag inte vet. Vilket skit på det där. Vad gör du? Står och smyger dricker kaffe? Nej, en tjocktunna. En tjocktunna. Finns ute.
Ta-da! Okej. Okay. Kan jag få köpa en träningströja? Inte idag. Tyvärr. Det är första gången jag sitter i en kiosk. Mm. Ja. Jag hoppas att jag inte har glömt någonting. Ja. Du står på fel sida. Ja. Du står på fel sida. Det här är övning inför Svea-jobbet. Ja. Sveas-jobbet. Jag tror det var de som ringde. Ja, nej. Och du ser road ut som vanligt. Du sitter i skrubben. Sitter du skrubb i skamvrån? Ja, nej. Det är inte så mycket rörelse, så att säga. Vart är alla rullstolar som skulle komma och dricka kaffe, då? Jag vet inte. Nej, det är inte någon här. Det kommer. Ja, precis. Det kommer så lagom till... Fem i halv nio någonting, precis lagom till stänger. Då kommer de i rush. Mm. Typ så är det. Men ni ser ju, som sagt. Här har ni prisen, om ni vill se. Och välkomna. Välkomna. Vad gör du? Nej då. Mamma swishar. Du får en korv sen i alla fall. Ja. En komibö. Komibö. Är du sugen? Nej. Vilka korven i bröt? Men de har sällor. Var fan har sällor någonstans? Det är uppe. Du kan inte stå så länge. Vi måste äta upp dem. Vad roa de ser ut att vara. Röka kunder? Vilka då? Du lyssnar på att det ska bli krig, eller vad säger Lilo? Nej, du sa ju det alldeles nyss. Hallå? Du har varit här i 28 minuter. Eller bandyträning i stora hallen eller någonting. Jag har lekt typ det där. Gymnastik. Vill du ha korv? Ja. Nu? Sen? Nu. Imorgon? Nu. Nu. Du är alltid hungrig? Ja. Mm. Jag vill ha två. Nej, du får en. Mamma ska ha smörgåsen. Du ska. Nej. Ja. Du ska. Mm. Mumsfilig babba. Det tog inte många sekunder. Det gör jag. Speciellt den här foalo. Och croissant. Vi ska äta frukost. Vi ska äta frukost nästa fredag. Då har vi fått lön. Då har vi fått lön. Vad? Jag hör inte. Du får jobba med det. Som ingen terror är vi är bättre än Jocke och Jonna. Båda. Det är bra. Gott med Red Bull. Alla mina pengar som är kvar kommer gå till det här. Typ. Inget bra. Får du någon kompis här hit och äta mat eller? Eller dricka kaffe? Nej, jag lever dråkiga. Ingen som har pengar, det är det handlar om. Det vi beblandar oss med alla som inte har några pengar. Mm. Vart alla rika? Mm. Måste skaffa nya kompisar, tror jag. Ja. För du tycker om pengar. Ja. Ja. Så för varje människa som kommer så tar vi 10 kronor extra. Vi äter jävligt mycket bullar och grejer. Eller hur? Vad kostar en bulle? En 20. 20 spänn en bulle. Mm. 40 spänn en bulle och en kaffekopp. En korv och en Red Bull, 45 spänn. Mm. Mm. En cola och en korv, 40 spänn. Det är billigt här. Det är billigt. Du, det där är inte hygieniskt när man jobbar i en kiosk. Det är du som jobbar, jag sitter i varje. Jaha. Vem var det som tvingade oss hit? Du. Det var inte jag. Jag sa att du och Mikaela skulle stå här. Var inte Mikaela då? Ja, hon. Även någon annanstans. Ja. Det får vara osagt. Och vad gör du? Oh, nej. Kan vi göra så här då, att vi kanske skulle avsluta den här vloggen för den här gången? Nej, vi ska fortsätta en stund till. Och ketchup på hela truten.
Mm. Vi kommer ju filma mer imorgon i alla fall. Men den är jättekort. Nej, det är ju hela matchen också från i lördags. Jajamän. Men du, kom och avsluta då. Glöm för fan inte att... gilla och dela och prenumerera och... kommentera. Släng på en like. Dra på en like. Det tycker jag låter bra. Ja precis, så likar hennes hår. Och får vi 100 likes på den här videon så kommer hon färga hela håret rosa. Det är handsprit. Man kan dricka dem om man vill också. Japp. Men du, vi hörs va? Ja, ha det bra. Hej då, hej då.